Vi är Teckningshemlighetens väktare. I slutet av den här videon kommer vi ge dig en utmaning. Men spola inte i videon. Teckningshemlighetens väktare ser dig. För ungefär en vecka sedan tog vi över den här kanalen från teckningsbrottslingen Johan Karlsson. Det här kanske blir min sista video eftersom jag ska avslöja en superhemlig teckningsövning. Då var priset 100 likes för att Johan skulle få tillbaka sin kanal. Men YouTubes avdelning för tecknares rättigheter har krävt att vi ger honom straffrabatt. De tycker att det räcker med 30 likes. Vi tycker det här är helt orimligt. Men eftersom vi behöver reklamintäkter respekterar vi beslutet. Så i nästa video är Johan tillbaka. Men om han läcker teckningshemligheter respektlöst igen, då kommer vi tillbaka. I vår förra video så utmanade vi teckningskanalen Teckna med Elise att rita sig själv som en chibi-figur i en battle med oss. Vi är imponerade av Teckna med Elise chibi-figur. Men vi anser att matchen slutade oavgjort. Kommentera på den här videon och säg vem du tycker vann. Innan vi lämnar tillbaka kanalen till Johan utmanar vi dig att rita dig själv som en chibi-figur. Spela in en video där du ritar dig själv som chibi-figur och döp videon till Jag ritar chibi bättre än tecknarkoden och Teckna med Elise. Lägg en länk till videon i kommentarsfältet och Johan kommer att reagera på alla videos som skickas in. Det var allt för oss. Håll hemligheten säker.